Nu står jag med kossan igen. Kom då kossan. Jag är livrädd. Kom då. Kom då. Kom då. Kom då. Kom. En parningsrop är det där. Filmar du fortfarande? Ja. Okay. Hur gjorde du då? Hej. Hanna. Han kommer mot mig. Åh, vilken jävla tunga. Mm, skulle du vilja ha, va, Sara? Kan man tappa nu? Nej, jag vågar inte. Vi tappar ju det här. Sån där tunga skulle du gilla, va? Vänta, om jag håller här så... Nej, jag vågar inte. Nej, min hand är inte någon smärta. Jag dog inte av mig! Åh, akta min hand. Nej, nu kommer tjuren. Ja, den där ska du inte bråka med. Men du behöver inte bli rädd heller. Nej, den ska... Han hoppar ju! Nej, men sluta! Den ska du inte bråka med, säger ni. Okej, men... Herre. Jag ger dig mat, är du snäll, va? Herre och fru ko. Varför är han dum för då? Så, tjura är här så. Inte illa mot dig, tjur, men vissa tjurar kan det. Vet du vad? Men det var en band. Åh, vad stor han är. Men han var finare än den där. Vadå, är det också en hon? Han ser ut som färdig. Filma, zooma. Ja, men, vad han tittar på mig nu, han förbannad. Det är inte förbannad. Jag går sakta. Jag står här. Vi tar en smakbit på telefonen kanske. Nej, inte bara. Sluta, Jonas. Spring inte, för då springer den där, sa Hanna. Jag har fått upp ögonen för mig. Nej, jag blir faktiskt rädd nu, ja. Sluta, du ska ta mig upp. Okej, okay. Är det bara backa sakta nu eller? Jag backar sakta. Men titta, han var ju så söt. Varför ska du vara felak för då? Ska vi röka? Nej, jag ska höslada sig. Hoppa allt borta. Jag är bärvitsgromad. Nej, nu kanske de tror att jag är det bara för att jag säger det. För det kan de faktiskt tolka fel. Ja, jag är fan inte bränt med. Nej, men nu kommer polisen kontakta mig. Jo, för nu kommer de tro det. Och titta, jag till och med hör på mig. Vet du vad hon sa när vi gick ner för trappen hemma? Åh, Jonas, nu har du gjort med stel i arslet då. Men det var för att jag hade suttit och tittat på hans kort. Ja, på mig och... Hey. Wow. Och det gungar här. Vad är det under här? Är det bara golv? Jättestacken. Okej. Okay. Om jag får klappa dig då? Jag filmar ju dig nu. Ja, nu förstår jag vad pappa menar. De har ju bara en spen med dem där. Nej, nu börjar han skratta inte för att han börjar bli hetsig. Åh, det här var skönt åt ryggen. Alltså, nu tror jag vi ska gå. Han börjar bli irriterad. Akta! Nej, men gör inte sådär. Jonas, förlåt. Den där kan hoppa, det har han gjort förr, så rent han inte. Åh, herregud. Det är Saras